Ja, spännande, spännande att se den här duellen mellan Ted Bergström och Johan Esplund. Två stjärnor som alltså ännu inte har gjort något mål. Och för att vara tydlig, pall som inte resulterar. Nytt skottförsök från distans ifrån Sirius. Och så är det ett ettrigt hemmalag som håller på att göra mål. Blir det mål dessutom? Ja, det blir det. Det blir ett mycket, mycket märkligt mål. Har ni sett på detta? Bollen går alltså, vad jag tror, via Gripen spelare. Ja, vilken smakstart för Sirius. Stackars Gripen som åker på det. Nej, men här kommer kvitteringen omgående. Pang, säger det. Och det är målet av Viktor Petersson. Gripen med Esplund vid bollen. Esplund brukar vilja gå rakt fram. Den passningen är inte alls dum. Och så är det Rudell. Och det är 2-1 Gripen. Och det är ett synnerligen vackert bandymål. 2-1 Gripen. Gripen som är 100% så här långt. Och här kommer skottet från Mårtensson och det är Sirius andra hörnmål i de här 7 matcherna som är på väg att verkställas. Och det är Mårtensson som gör även det andra. Ingen jättepublik, men bra stämning. Tervonen. Ja, Tervonen missar och det är mål! Tervonen missar och vad är det Gripen håller på med? Jusso Tervonen, aj, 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 aj. Under den första kvarten, där står Rudell, där står Petersson. Och så kommer då Johan Esplund och gör sitt första mål för säsongen. Vilken pärla! Han skickar in 3-3. Bland de här hemmasupportrarna som var i sångtagen. Och nu åker, tror jag, Saveljev ut för resten av matchen. Det är tredje utvisningen. Mata fram bollen. Och det är 3 Sirius-spelare kring offensiv straffområde. Här kommer läget. Bollen förbi och så räddar och Gripen på mållinjen. Och det blir en hörna för Sirius. Oj, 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 vilket läge för hemmalaget. Gripen med sin andra poäng. Sirius med sin tredje.